700 projekt genomförs årligen i de livsviktiga och teknikintensiva fastigheter Lokum förvaltar och utvecklar. Allt ifrån mindre ombyggnationer till helt nya byggnader. Målet är alltid att skapa de bästa förutsättningarna för vården att bedriva säker och god vård. Dygnet runt, året runt. Och det är här vi kommer in, vi som är projektledare på Lokum, för att driva projekt som gör skillnad på riktigt. Något som är speciellt med att vara projektledare på Lokum är att byggprojekten genomförs i teknikintensiva sjukhusmiljöer där det samtidigt bedrivs vård. Ett driftavbrott kan få allvarliga konsekvenser. Vården kan inte pausa eller anpassa sig efter att vi bygger om i närheten, utan våra projekt behöver anpassas för att fungera säkert i samspel med pågående vård. En av de största utmaningarna för mig som projektledare är att navigera mellan alla de krav och önskemål som finns på oss när vi bygger om och bygger nytt. Vi ska möta vårdens behov, men samtidigt leverera en hållbar och driftsäker vårdbyggnad. Att hantera de kraven och önskemålen gör mitt jobb utmanande och intressant. Som projektledare är jag helt beroende av andra människor omkring mig. I tidiga skeden är det hyresgästen, vårdens representanter, Lokums vårdlokalutvecklare och teknikspecialister mycket viktiga personer att ha kontakt med. Sedan tillkommer arkitekter, teknikkonsulter och byggentreprenörer. Under hela den här processen har vi våra kollegor på förvaltningen med oss, vilka vi överlämnar våra byggnader till som de sedan förvaltar under byggnadens livslängd. För mig är tydlighet en viktig framgångsfaktor. Alla ska veta vem som gör vad och när det ska vara klart. Sen skadar det inte om man har roligt på jobbet. Det gör att perioder av tungt arbete blir lättare att hantera. Att vara projektledare på Lokum är det roligaste jag vet. Du utvecklas något enormt inom alla möjliga tekniska discipliner. Jag ingår i ett team av väldigt kompetenta och roliga kollegor. Och att de är trevliga gör det extra roligt att komma till jobbet. Eller hur, Christer? Ja, Dolores. Trevliga och kompetenta kollegor. Och att få jobba med hållbara vårdfastigheter. Det gör att mitt jobb är lätt att trivas på. Det känns både meningsfullt och roligt.